högtalaren. Ja, det har jag beställt. Jag ska komma med lag och ställa ner själva de här. Det är så dåliga nummer på, så man ser ju inget. Det känns ju omöjligt. Ja, bra. Det är bra. Ja, nu är det klart. Perfekt. Tack själv, Hestan. Men den lilla då, den där bussen. Tror du honom att han kommer att gå upp och klicka poäng? Jaha, räcker det så. Hestan, se till att någon kommer upp och klickar i poäng också om du ska ha tavlan idag. Ska vi inte det? Måste ju finnas någon som kan göra det. Oliver och de grabbarna sitter här. De gör ju ingenting. Jag vet inte vilka de är det problem? Ja, vi är igång med finalmatch i pojkar 16 mellan Malmö Rugbyklubb och Erikslund 2. Och det är Erikslund 2 som tar på matchens första försök till 5-0. Finallagen möttes i gruppspelet var det Malmö som drog det längsta strået. De gick obesegrade genom gruppen. 4 raka vinster. Straff Malmö. Yeah!
kvarterat, 5-5. Malmö utjämnar. Tillbaka till en tidigare förseelse och ett unga insättningar i slum. Yeah!
Nära försök Malmö, men bollen låser aldrig ner försöksområdet, så det är lugna utsättning Malmö. Nummer 9, 10-5 för Malmö. Straff här och då man alltså flyttar tillbaka för en tidigare förseelse. Och det använder sig av föreningsrätten. Inkast Malmö. Thank you.
Då är vi igång med andra halvlek i finalmatchen på UK 16 mellan Malmö och Rikslund 2. Ställningen 10-5. Straff Malmö. Erik Lundbo. Och just där linjeman Bengt Lund står med sin flagga blåa är nu inkast Erik Lund. Thank you.
Det är din klocka som gäller. Va? Vad står den på då? Ja men han. Va? Ja, ja, våran klocka är inte här. Har vi chansar? Jag fick stopp på den. Det är våran klocka då. Vi har fått ett uppehåll här på grund av en skada och matchklockan är stoppad på 6.35, men domarna meddelar att det har gått 3.53 av andra halvlek. 3 minuter och 53 sekunder. Tappar bollen framåt. Det går in så till att göra till Malmö. I det här fallet i form av Krona med egen insikt. Vi
riktig elegant variant. Ledde till 15-5. Malmös tredje försök. Spelar över sidlinjen och är det Malmö som har en träff, om inte domaren har hittat någon tidigare förseelse. Ser ut så? Ja, han tar tillbaka spelet. Använder nya fördelsrätten här. Så får extra visioner då. Oj! Han är Malmö-spelare som var sist på bollen ute vid sidlinjen. Varsen för Rikslund har på en utlåten tackling. Han spelar med en man mindre. Eriksson tappar bollen framåt. Och vi har klungan. Malmö. Lugna Eriksson.
3 minuter kvar att spela är ställningen då 15-5 för Malmö som har inkast. SM-tecknet i Korka 16 efter finalvinst mot Erikslund med 15-5.